Uppgiften går ut på att jag ska tala om hur många elever som gick på skolan. Om jag vet att 224 röstade ja. Och då ser jag det att andelen av de som röstade, av dem så svarade 62% ja. Och det var 224 stycken. Så då tittar jag på 62%. Det är detsamma som 0,62 i decimalform. Sen tar jag antalet som röstade ja, 224. Och så dividerar jag det med procentsatsen i blockform, alltså 0,62. Då kommer jag att få fram det totala antalet som röstade. Och det är då 361 stycken. Så totala antalet som röstade var 361 stycken. Nu ser jag att 24% var frånvarande. Så resten måste ju vara närvarande. Så om 24% frånvarande så måste det betyda att, vad blir det då? 76% är närvarande. Och jag vet att 76% det motsvarar 361 stycken. Så om jag ska räkna ut totala antalet så tittar jag på 76%. Det är detsamma som 0,76. Sedan så tar jag det totala antalet som röstade som motsvarade de här 76%, 361. Så dividerar jag det med procentsatsen då i decimalform. 0,76. Och när jag räknar så får jag det till 475 stycken. Så svar, det går 475 stycken i skolan.